Stefan Romare, MMA-nytt här i Palla Pelikone i Rom för EM i MMA. Jag står här med Nina Back från Söders Fighting som precis gick vidare till semifinal. Matchen gick ganska snabbt. Kan du berätta lite om matchen? Ja, det var avslutet första ronden, men det kändes ändå, jag var med, hade fokus på det jag skulle göra. Jag gick in, gjorde min grej som vanligt. Jag kände på den lite stående, kom in i clinchen, hon sökte nedtagning, jag på topp, sen kunde jag avsluta därifrån. Det tog många slag innan domaren gick in och bröt. Tyckte du att han borde ha brutit tidigare eller var finskan tuff? Tuff var hon absolut, men jag har varit lite förvånad att jag fick slå så mycket och så hårt. Men ja, det var det domarens beslut. Och hur känner du nu efter matchen? Pigg, inga skador och redo för semifinal imorgon? Absolut pigg, helt fräsch i kroppen. Så varva ner lite nu och sen ladda om. Okej, missa inte det. Nina Back imorgon i semifinal. Stort grattis till vinsten. Tack för intervjun.